sitter vi här på bana 1 med mycket mer folk än vad det är på centerkorten. Svensk möte mot ett annat svensk möte, så heter det inte. Det är ju inte spelat här sedan de vann för 2 år sedan. Det är kul att komma med gånger. Du är 2 matchbollar. Ja, slut, men vi har haft en bra match. I alla fall en svensk vidare och nästan 2, eftersom Radio coachas ju faktiskt av Mago. Vi ska träffa lite profiler nu, häng med. Tjena, tjena. Legendaren Hasse Simonsson är med här. Han selfie med en legend. Ja, tack för att du ville vara med. This is a Stockholm Open vlog, so it's just like 10-15 seconds. I want to congratulate Radio, of course, for his victory in the doubles together with Robert against the Ymer brothers. What can I say? It was an interesting match. It was pretty packed here, I have to say. You are half Swedish because of the Swedish coach. Yeah, that's true. We feel that way too. Good luck tomorrow. Thanks for supporting. Det är ingen bråttom. Vi står med Robert Lindstedt och hoppas att vi får snacka lite med honom. Han är ändå riktigt, riktigt bra fortfarande. Vi ska fotas lite här. Det där är ju ett fint kort. Sveriges äldsta proffs. Och vi vill ju inte att det ska vara din sista Stockholm Open. Älskar mig mer. Ja, men fan, ni spelade bra. Det är en lite taktiskt fel i första, tycker jag. Väldigt nöjda med det. Vi är riktigt glada för Robban också. Jag önskar dig lycka till. Ja, det här är ju typ det enda man har, och vatten kan man ju faktiskt överleva långt på. Det är vatten och bröd, men bröd finns inte, så det blir vatten. Vi står här vid center court, och nu när allt spel på bana 1 är slut så har det blivit lite mer folk, och det är riktigt, riktigt spännande. 5 lika avgörande set mellan Queer och Dimitrov. Dimitrov som ju faktiskt vann den här tävlingen 2013, så han kan det här underlaget. Nej, det blir hur lugnt som helst. Nu har vi hamnat i Kungliga shoppen här nu och träffar Helene här. Ja. Hur är det? Tjena, hur är det att jobba här? Underbart faktiskt. Live-tvn och ja, live-versionen är ju några meter bakom, så det är, man hinner smita och kolla lite grann i alla fall. Precis, och det är nog anledningen till att det inte är så mycket folk här just nu, är ju faktiskt att det är en väldigt spännande läge i den här matchen som är nu 6-5 i avgörande sätt. Annars så är det väl rätt mycket folk som trillar in här just under Stockholm Open, va? Ja, väldigt mycket. Jag hörde rior. Nu går vi och kollar riorna istället. Gör vi. Bra, tack Helene. Tack. Vi går in och kollar in vloggen från förra vloggen. Den är redan ute. Det är spelare, funktionärer, coacher. Halva priset. Med autografer också här kan man få halva priset för. Säljare dubbelt så dyrt på Blocket sen. Jag gillar ju Elina Svitolina, så för min del så kanske en sån här spade hade varit någonting. Vi går till centerkort och ser vad som händer där borta istället. Det kan vara så att vi inte får Dimitrov på en pratstund, för han har på förlora. Ja, just nu så är det 3-0 till Query i första set tiebreak, men det är bara ett servebreak, så att det är Dimitrov som servar nu, så vi får se hur det går här. Två riktigt bra spelare som möts här, och det är svensk domare. Också, ja, det är riktigt kul att du slutar med honom i Stockholm Open-vloggen. Han spelar ju tennis på de mest obskyra platserna i världen. Allt ifrån Guam till Nigeria till ja, diverse stater i Mellanöstern, Sydamerika. Han är överallt i de här länderna som man kanske har hört talas allra minst om. Och nu är han på Stockholm Open. Men nu är det matchbollar istället på centerkorten till Sam Querrey. 6-1 Querrey. Sam Querrey.
Borde vi mitt om nere? Vi kanske hinner nå han. Vi, går vi får här. Se. Vi tar trapporna ner, Ragan. Det gör vi. Trappträning här. Får vi se var vi landar. Ja, vi väntar lite. Så det är perfekt, för då ser vi honom vagn upp också bakom. Jag ska skoja lite här nu. Ja, där har vi en regerande mästare från Stockholm Open. Eller regerande igen. 2013 vann han ju. Förlorade idag där. Grigor är såklart besviken idag. Men någon som är gladare är Kenneth Falk som var med i vloggen senast. 30 år på Stockholm Open. Och nu är det 30 år och några dagar. För det var några dagar sedan vi träffades senast. En av våra favoriter ikväll nu. För turneringen också. Grigor åkte ut, så att det är lite ledsamt. Men vi har en bra match nu då. Jag ska ta in Evans och Krajinic. Så att det blir säkert en toppmatch. Och vi ser även här borta Filip Krajinovic värmer upp här genom att... Vart är Evans, undrar man? Evans är i omklädningsrummet, tror jag. Ja, du ser. Omklädningsrummet. Han är inte i gymmet, där går det leta på dem nu. Så att nu ska jag kontakta TV och säga att vi har ungefär 10 minuter till walk on court. Bakom kulisserna på IF Stockholm Open. Ja. Nej, Intrum Stockholm Open. Sorry. Robban på toaletten. Bra. Kenneth Falk in action alltså. Dricka lite här så att man... Så att man är redo för query. Ja, man är redo. Mm. Vi ser när han dyker upp. Kommer Evans, ja, en av våra favoritspelare. Well, good luck to Dan Evans, säger vi från vloggen. Här kom det ut någon från... Var kom du ut ifrån? Toaletten. Jaha, är det det? Trodde det var någon massagestudio eller ja, någon... Ja, tänkte så. Nej. Aha. Min mamma kör ju massagen här inne. Är det så? Ja, men du kände ja. Som att det var då någonting var med dig och massage. Ja. Vad gör du på tävlingen? Sociala medier. Tack. Det räknas som sociala medier, ja. Va? Ja. Här har vi Twitter-experten och jag är... vad är jag? Instagram och Facebook. Professionell minglare. Jag har ingen app, utan jag är för gammal för appar. Hur gammal är man då, undrar jag? Ja... Lycka till nu framöver med sociala medier. Tack. Det är en viktig del här i en sån här tävling. Fan vad roligt att yes. Fångade dig där. Bollkalle, Ragen. Bollkalle. Här har vi en bollkalle. Tjena. Tja. Vad heter du? Noah. Noah, vad kul. Hur länge har du varit bollkalle här? 7 år. 7 år? Hur många år är du? 13. Vart bollkalle fler år än vad du var när du var bollkalle för första gången, blir det? För då var ju du 6. 7. Här med räkna inte så lätt. Vilken är din favoritspelare? Nadal. Kolla, det är så mycket bollkallar överallt. Men hörni, här finns det inga bollar. Ja, ja. Tack för att du ville vara med. Det är mycket som händer. Ja, det är som mycket som... vanligt i Stockholm. Man är i händelsernas centrum. När det är i Stockholm Open så är det alltid action. Och mitt i bollkallarna här så kom ju faktiskt Filip Krajinovic som ska in här på centerkorten. Kommer Sam Querrey komma ut nu så plockar vi honom här för en snabb 10 sekunder här i vloggen. Inte mer. Ja, vi ser här Dan Evans träna och han är riktigt laddad. Riktigt höga fötter och sparkar. Kommer Krajinovic. Ja, det är svårt. Vi ska inte få det innan match, utan jag tycker att han ska vara inne i sin bubbla. Ska man få göra. Utan vi är schyssta killar. Vi stör inte inför match. Efter match då? Eller ja, efter match kan vi störa. Sveriges senaste segrare i Junior Grand Slam också. Daniel Berta. Tja, säger vi från Stockholm Open-vloggen här. Har en minut, Berta? En minut. Vi hinner inte köra längre än en minut när vloggen är här. Men jäkligt kul att se dig. Det var ett tag sedan som du vann nu. Vilket år var det? 2009. Det är 10-årsjubileum, 10,5 till och med. Vad är din roll i årets tävling? Jag coachar Micke Ymer. Vilket lyxjobb när Micke Ymer har inte förlorat inomhus sen februari. Så om Daniel åker runt bara inomhus med Micke så är det låter som ett lätt jobb då. Ja, precis. Men vi önskar såklart er lycka till här i årets Stockholm Open. Tack så mycket. Tack. Tack för att du blev med. Nu springer Krajinovic. Det är närmast sig till matchstart, Ragan. Ja, verkligen. Nu lite nästan intervaller. Evans kör höga ben och Krajinovic kör... Oj, nu händer det grejer här. Hi Sam, this is for the Stockholm Open vlog. It's a quickie. We're happy to have Sam Querrey with us. Finally beating Grigor and winning in Stockholm. It feels good. It was a fun match, a close match, and you know, a lot of times in these matches, just a couple points here and there, and that's what it was today. More time on the practice courts than touristing in Stockholm this time? No, a little bit of both. I've been walking around the city, going to some dinners, walking around Old Town, and you know, played a couple matches too. Yeah, unfortunately, no luck with the weather this year. It's all right. I like kind of the cold, rainy weather. I don't mind it. How do you feel about the surface? Is it a little bit slow, or does it fit your game?
It fits my game. I don't know if it's slow, fast, medium, but whatever it is, I like it. You know, the ball's coming off my rackets. It's responding to a slice, responds to a topspin shot, so I'm happy with it. Yeah. Nice, and we'd like to have Sam in Stockholm, and good luck for the next match on Friday, the quarterfinal. Yes, thank you. Thanks. Thank you. Right. Thanks, Sam. Yeah. Ja, men det tycker jag. Man får låta spelarna som gå. Det här har varit en lång match också för honom. Så det är väl skönt att bara komma hem och stå här och prata med oss. Det räcker så. Vi har hamnat i presskorridoren igen och stött på ännu en kille som jobbar med tävlingen. Ja visst, jag håller på och gör video, precis det som ni pysslar med här. Produktion, intervjuer med spelare, on-court material och så vidare. Det är trevligt och roligt. Ja, det låter som ett väldigt roligt jobb med tanke på att det låter som något liknande som vi gör här. Video och film och tv och rörligt material, content va? Det är ju det bästa man kan jobba med tycker jag. Ja men absolut. Berätta saker och få andra och se och dona grejer. Precis det ni gör här nu när folk sitter och tittar på det här. Vi är jätteglada att du ville vara med här på vloggen, men ja. Bakom oss ja. Så är det spritfest. Ja, är vi bjudna på den? Jag är nog bjuden. Ja, vi tackar dig för att du ville vara med i vloggen, ja, för jag ska på spritfest nu nämligen, så ja, att jag har inte tid att stå här med dig längre. Ni får nog skynda er, för det är på väg att ta slut här innan. Ja, jag ser det. De kör riktigt hårt. Nu står vi nere vid Mixed Zone och väntar in Micke Ymer efter sin seger mot Sosa. Och vi har Jonas Arnesen också som pratar med sin egna telefon där. Det är klart att du ska köra 8 minuter till, för bjuder lite gäster här. Jag inbjuder dig, då står du och backar. Ta Elias istället då. Du väntar på oss där borta. Kopplar Expressen här också. Ja, det är stort att kvällstidningarna börjar uppmärksamma tennisen. Det har inte hänt sedan Stefan Edberg. Tacka mig för det. Men det är mer... Men skriver ni något om resultaten eller är det mest skvaller? Nu kommer allt riktas mot Kvalls attacker. Det blev en intervju med Elias istället. Ja, men det tycker jag är bra. Perfekt, Elias stöttar brorsan här och kan kommentera lite vad som har hänt här under de här 2 timmarna under matchen. Superkul. Ja, Mikael, berätta, hur känns det? Du vidare första omgången? Det känns mycket bra. Absolut, mycket bra. Det är ungefär som att vara på Café Opera med den här musiken och vi snackade spritfest innan. Och vi har Daniel Evans, vi vet att han gillar att festa, så det är lite grann som en röd tråd som går igenom Kungliga här. Nu är ett riktigt festkoncept. Ser vi här dagen att många har lämnat. Det är lite tråkigt. Det är lite tråkigt, men det är ju lite grann samma historia varje år. När de här första matcherna blir riktigt långa så kommer den här matchen igång väldigt sent. Och klockan är ju över 9 nu, så att den här matchen kan pågå fram till 11. Några kanske är att ta en öl eller ta en macka eller någon burgare. Samtidigt som det är inte 2 spelare som de flesta kanske känner till. Utan vi som tycker om det här med tennis, vi vet ju hur sevärd Daniel Evans är, och det är det vi ska titta på nu. Tja Patrik. Tja Patrik. Känd från som TV. Instagram. Du. Jag känner igen dig. Nu ska vi faktiskt visa ett ansikte på en mycket känd röst som i alla fall hemma hos mig har ekat högt i vardagsrummet. Vem har vi här? Niklas Rodborn. Jag jobbar på Eurosport. Har gjort några år nu och kör framförallt Grand Slam-turneringarna då. På Eurosport 2 är jag mest. Ibland på ettan. Nu ska jag försöka överrösta Karin Frick också. Det är inte lätt. Det här också. Många legendarer här samlade. Fidde kan vara med samtidigt här. Nu händer det mycket. Som vanligt så händer det mycket under Stockholm Open. Och Fidde, Niklas... Ja, nu har vi två gotlänningar här va? Ja, det är alla som... Ja, men Fidde, det är riktigt... Det är ett legendarmöte här. Fidde och Niklas. Samtidigt. Otroligt va? Otroligt. Två gotlänningar. Ja, vi är 2 gotlänningar va? En gammal ugotlänning och en ny gotlänning. Har du flyttat till Gotland? Ah!
Mer eller mindre. Mer eller mindre skulle jag säga. Det är lite ny info här, det visste vi inte. Gotland, världens bästa ö. Ja, det är det. Hörrni, tack grabbar. Ja, tack så mycket. Bra jobb gör ni, jättebra jobb. Kul att träffas också. Tack, tack. Ja, detsamma, detsamma. Där uppe har vi de som gillar att ha vätskepaus medan man tittar på tennis samtidigt. Och det är ett trevligt sätt att umgås och följa matcherna. Risken kan vara att man missar mycket av matchen, men det viktigaste är att man haft roligt ändå. Trösten, så hon kan tyvärr inte bli intervjuad och sen släpper vi dig. Jaha, då står vi här med... någon som hostar, det är Karin Frick som är den som, ja, vad heter det, konferencier, speaker. Mm. Mm. Karin faktiskt tappat rösten, så hon kan inte bli intervjuad heller, så att det blir ingen intervju. Ja, den är ju lite svag i alla fall. Ja, så... Ibland kommer det lite, ibland ingenting alls, så det är lite kämpigt den här veckan. Ja, så för att vi ska kunna få ha Karin kvar här på kvällarna och dagarna så släpper vi Karin här nu från vloggen och vi testar det någon annan gång när Karin har fått tillbaka sin röst. Jaha, har vi material nog eller? Kör bakom här, då har vi skylten i bakgrunden. Den här? Ja. Ligger vi här nu på bana 1? Det känns skönt, sitta eller ligga här, det spelar ingen roll. Det viktigaste är att vi är här. Kanske ska runda av dagens vlogg. Tack för idag.